Det finns de som egentligen inte vill att man pratar så här. Då får man aldrig riktigt veta vad det är själv, Claes. Men i din värld så är du inte så viktig för dig själv gentemot andra. Och blir gladare när de får berätta om sig själva tillbaka till sina egna vänner. De som lever i livet till exempel. De som lever kvar. Och där vid din sida, där går din far idag. Och ser till att ingen gör exakt som de vill här längre. För dig är det inte svårt att veta varför. Du kan förstå vad man kan ställa till för människor. Om man bara förstår hur man ska göra. Och du upptäcker ju snart att den som gör så med dig tycker väl kanske att den är så smartare än dig. Men den kan också räkna ut det själv sen när det råkar mycket illa ut i sitt eget liv. I din värld finns det ingen vinst med att skada dig själv och skada andra. Däremot finns det en glädje att kunna hjälpa till med det att du inte ens vet och få ta äran av själv ens en gång. Du får vara glad att vara med och inte ens veta hur du hjälper till ibland. Då är du viktigare för dig själv och får också vara i fred för andra som bara vill hjälpa till och tala om hur du gör fel, Claes. När du hjälper dig själv med att vara i fred så får jag berätta för mina vänner som jag behöver berätta till dem jag känner. Inte som du får berömma dig själv om att vara lika duktig och klar eller mycket bättre än de själv kommer att få vara. För så skulle du aldrig göra mot dig själv. Det här livet du lever, även med mig genom här, är ju också de andra vi är om dig. Som går och hjälper dig ibland. Se till att du får tala sanning tillbaks men inte råka illa ut åt dig själv heller. Det är nämligen ingen mening med att säga saker till dig om inte du också förstår någonting själv ibland. Det är då du får en vägledning som fungerar för dig själv. Där du får lägga ihop två och två och se, aha, är det så de också förstår? Och då kan du också veta ungefär som jag gör här. Det här är din favoritvägledare idag. För det är så här du arbetar med vem som helst. Du förstår också att du inte är färdigutbildad någonstans i ditt eget liv. Du kan inte bli färdig och du vill inte bli fin. Du är ju redan som du är och är nöjd med dig själv. Särskilt när du får njuta av naturen och känna att universum är bara i början på sig själv. Vart vi än är så blir vi inte större än den vi är i alla fall. Det här är inget hot om dig. Det här är också en glädje igenom dig. Att jag också får berätta någonting snällt tillbaka om dig. Som sällan får berätta någonting här för dig. För någon annan ska alltid vara här och säga saker före dig. Så de får vara mera kär. Så de vet att de visste det före dig. Och du går inte ens att lyssna på vad de sa. Du bryr dig inte så mycket om vad andra tycker och tänker om dig längre. Men du har också varit mycket känsligare än du tänker på. Och du förstår också hur många människor ännu förstår sig som du var då. Och då går du inte att ta illa upp för dig själv. Men du förstår också ibland när de inte riktigt tål dig ändå. Fast du tål dig själv. Som den som inte har alla rätt idag. Så har de inte ännu lärt sig att tycka om att ha ett enda fel tillbaks. Det här är också ditt liv att veta mer om dig själv. Andra människor är inte som dig och du förstår att de inte ens tänker så om dig ibland. Och därför så ska jag säga som det är. När det finns människor som förstår någonting om sig själv här så förstod du en sak som var viktig för dig idag. När du inte ens bestämmer vad andra ska få berätta till sina egna liv. Då får de inte ens tvinga sig på dig och försöka berätta om dig som du redan vet. Det där var jag 22 år och då lärde jag mig det på ett annat sätt än du förstår. Det är så hon eller han får tänka tillbaks och förstå. Jaha, var det då han lärde sig att han var 22 år idag? Och det här kan de inte riktigt stå ut med i dig.
Och då får du se en bild inom dig själv i fred. Och du vet hur det var när du var nynykter och började känna dig i fred. Riktigt duktig och skaplig på dig själv. Fick du äntligen börja tala om vad andra också skulle tänka på som om dig. Så bra ville du vara ett tag att du varit olidlig för människor som inte tänkte på vad du var. De tyckte väl inte du var något särskilt bra, för du gick inte och gjorde som de ville vara. De ville ju fortsätta vara festiga och ha kul, och du får väl ha tråkigt och vara ful då, Claes. Det här tänkte inte du på att människor kunde missuppfatta med dig, men nog ville du vara expert och tala om för varenda kille och tjej att det där är inte riktigt bra. Det är så du höll på själv. Och det här är någonting som alla livsförändrare går igenom ett tag. De blir så experter på sig själva att de blir en pina för sin omvärld att vara med om. Det är då du redan förstår det här i fred, och därför tycker du om att vara dig själv och kan skratta åt den du var, för du var fan inte rolig, Claes. Och du vet, det finns de som ännu inte vet det här om dig, och de vill fortfarande lära dig att tycka om sig själv. Det måste du lära dig nu, Claes. För de kan inte förstå att när du pratar om det som låter svårt ännu idag, så tror de att du är ledsen och inte vill släppa ditt tag. Det här är någonting som handlar om individuell träning, och genom dig är det inte svårt att tycka om dig själv idag, men jag hade väldigt svårt att tycka ens ett sånt här samtal med dig var lustigt ett tag. Därför att jag kände mig så bildad och vacker och galen och kär i mig själv, men jag tålde inte att du redan visste att jag inte riktigt var där och förstod någonting själv. Så kan jag få illustrera en vän till dig som inte riktigt förstod sig ens som om dig själv, fast han eller hon tänkte som det du också redan förstod och vet. Så knepig kan vår värld vara idag. Därför ska vår vägledning rikta sig till dig just här, som faktiskt älskar ditt liv mer än du visste att det fick bli. Och ändå vet vi allting idag, utan att vara med och hålla ordning på varenda detalj som gör människor mera vred än glad. Det är när detaljerna blir för hårda om oss själva, där vi bara bestämmer vad en sak är värd och bara den saken är värd för dig själv, Claes, att hålla reda på här med. Så kan du inte låta bli att le, för du vet inte ens vad de anklagade dig för där. Du vet inte ens vad de säger till mig här. Jag går emellan dig och alla andra här, som gör också att du får höra något här och där som inte låter så snällt och kärt om dig. Men det är så vi beskyddar varandra. Då kan vi också förstå vad du redan vet. Det är ingen idé att försöka förstå medialt vad andra människor kan få tänka på för sig själv och ännu inte veta så bra själv, eller bara vara världsmästare på själv. Man är faktiskt tvungen att göra just det här som du gör här. Att faktiskt berätta att jag har inte en jävla aning om vem du är, om inte du faktiskt talar om det för mig. Snyggt och prydligt med dina egna ord. Tänk helst själv och härma inte någon annan än den du vet att du har varit med om i livet själv. Det är då man måste kommunicera med ord. Brev funkar sällan särskilt bra. Man vet ju vad man skrev och man vet vad man sa, men de svar man får tillbaks, de påstår en helt annan sak. Så då vet man någonting ännu bättre om sig själv efter ett tag, men det är inte ens säkert att den man skriver med förstod vad den sa. Eller hur den tänkte ens att du var, Claes. Därför ska man alltid tala med varandra i ord, värmande, älskande tillsammans. Det är det som susen gör. Och hur tusen än du gör, Claes, du har fan med bara lätt åt dig själv, för du kan inte veta någonting annat vettigare än det själv. Och nog kan väl en ängel få tala såklart och råka berätta så du säger rart, men inte ens du vet om det var bra eller dåligt sagt av dig själv.
För det man säger snällt till en dam ibland kan av en annan kvinna uppfattas som alltför sant. Och när hon säger in till sig själv här så blir hon så rädder och gör dig så kär. Att den du tänkte så vänligt om då råkar få känna du är för svår, Claes, jag tål inte dig. Du tycker ju om dig själv mer än jag tålde dig. Och det här vet du så väl idag. Men det går inte att diskutera klart med dig. För det finns inget rakt svar. Du tål inte ens att tala om dig själv, Claes. Det här, Claes, är ju så lätt för dig. Men om jag ställer en rak jävla fråga till dig, svarar du på den då själv? Då vet ju jag det. Jo, nog fan, svarar du. Så att du också förstod vad du sa. Du är inte dummare än de andra medierna. Kan begripa sig själva rätt bra så här också ibland. Det är inte så stor skillnad på en shaman som talar sant eller ett medium. Medium som är en klant. För man är inte klant till dig. Man lär sig någonting nytt hela tiden. Men telepati, det är inte din stil. Och den som tror att den talar telepatiskt för dig råkar väl tala med hela geografiska dig som låter som om dig ibland. Genom dig och min sann, det är då geografiska talet i dig färgas av den tanke och det sinne du bär med dig själv. Men själva ordens placering i rum och tid, de går inte att bry dig om, för det var inte dina tider att tala om. Man måste fråga dig, öga mot öga, vad du tänker själv. Och den som ej vågar fråga får ej vara med och plåga sig själv i dig. Man måste tåla att vara omutligt ärlig själv. Då får jag faktiskt ett tag på dig som berättar tillbaka så jag förstår dig själv. För här berättar du mera för mig genom att du också samtidigt tänker simultant med mig. Så samför vi varandra i en ljudligare duett. Det jag tänker och frågar och du svarar så oplågat rätt in i mig. Det är då jag som är anden här redan lätt som en plätt förstod vem du är. Men det här, Claes, ska de inte lära sig om dig. Det ska de lära sig att ge till sig själv. För här får du din egen väg att vara. Den du går och återigen får klara av att vara som du var. Det här är ditt liv. Att bara leva. Och få bli i din egen tid som du vet att det var. I dig att leva. Varje dag. Så tackar jag dig här. Ja, jag hörde att du ville avsluta samtalet nu, Claes. Och så tackar du tillbaks. Ljudlöst i din tanke så jag får säga tillbaks vad du tänkte där. Då kan vi nog kommunicera riktigt värt, du och jag. Andar, änglar, gudinnor slåss om dig. Men hur du nu får orden att vara vänlig som dig själv. Ja, det är en gåta, men nog är det bra, för orden och du har ju samma svar på tal. Och vore det inte för en gode Tor här, så skulle nog orden få sitta och skratta sig för därvan, där han också lever och är värd. I en annan multipel fråga, en parallell som sa vad det var, som i det stora multipla sinnet har väldigt svårt att tåla att du tål att vara bra, Claes. Vi är många orden här. Och då tål vi att skrata igenom dig. Förbannade tjej som aldrig kan säga någonting annat än ett skäll tillbaks. Säger de om dig, Claes. Och ändå vet du vad han var. Stackars kar. Han får väl lära sig att veta på ett ungefär vad någonting är värt. Det är allt man kan veta i alla fall. I slutändan är det enda vi blir. Ungefär som vi förstår i alla våra enda gemensamma